20. Anna-Stina Knapp förvånas över att döden knappt känns alls innan hon öppnar sina ögon och finner sig ännu i livet. Hennes båda armar är fortfarande låsta i skakande kramp för att pressa kniven mot hennes hals. Men palten, kvickare än hans kroppshydda låtit antyda, håller om bladet med sin högra hand så att knogarna vitnar. Han flåsar av prövningen men förmår inte vrida kniven ur hennes grepp. Hans röst letar sig ut mellan tänder sammanpressade av ansträngningen. Släpp för guds skull, jag vill det inget illa. Jag har kommit för att tala om Kristoffer Blix. Hon släpper taget när all kraft går ur hennes självande muskler. Kadell låter kniven falla till marken och knyter näven för att stilla blodet. Han berättar sin historia medan hon tvättar hans hand och lindar tygrämsor om såren. Hon berättar sin. Kardell lyssnar medan hjärtat knyter sig i bröstet. Herregud, flicka. Aldrig har jag varit så glad över att inte någonsin ha befattat mig med paltarnas värv. Han spottar över axeln. En Kristoffer Blix. Han lurade dig innan han spillde sitt eget liv. Är du vred på honom än? Anna-Stina skakar på huvudet. I början, ja. Han lovade att hjälpa mig att bli av med det barn som avlats mot min vilja. Och jag trodde att det var vad jag ville mer än någonting annat. När jag började dricka hans dekokter var barnet tyst och stilla. Nu känner jag det varje dag. Det syntes mig att det måste vara en omöjlighet att älska sitt barn och hata dess far, men jag vet bättre nu. Var gång mina tankar vandrar finner jag mina händer vila på magen för att känna efter dess hjärtslag. Han räddade dess liv och mitt. Nu känner jag bara tacksamhet och en sorg över att han inte finns kvar för mig att tacka. Kadell nickar eftertänksamt. Du talar om saker jag vet föga om. Men jag är glad att Blix lyckades åstadkomma någonting gott i slutet av ett liv fyllt av sån tragik. Jag mötte honom aldrig själv, men det han skrev berörde mig. Och utan honom hade jag och min kamrat ansträngt oss förgäves. Inte heller för oss finns han kvar att tacka. Varför kom du hit idag? Vad är det du vill med? Han må vara min make till namnet, men jag vet ingenting mer om Kristoffer Blix än vad jag berättat. Han var en främling som gjorde mig en god gärning mot min egen vilja. Jag kommer med en försenad hemgift. Blix bedrogs på en betydande summa pengar över ett partikort vilket blev början på hans stora olycka. Jag hade turen att korsa vägar med en av falskspelarna och efter att ha utmätt en bestraffning som tycktes mig rimlig såg jag även till att driva in skulden. Blix ville göra en framtid möjlig för dig och ditt barn och vad mig anbelangar är pengarna dina. Kadell lyfter börsens tyngd ur sin jackficka och hoppas att Kristoffer Blix, var han än finns, i himmel eller helvete, kan se honom i denna stund och vet att den skuld han själv och Cecil Winge är skyldiga nu fått en avbetalning. Han sätter börsen på bordsskivan framför henne, tung nog att sätta virket i svängning med en klingande smäll. Med darrande fingrar öppnar hon den och drar efter andan. Cardell måste le. Det är hundra riksdaler och lite till. Nog att ge den ofödde den bästa start i livet man kan begära. Pengarna kommer att vara din säkerhet. Nog för att paltarna skulle kunna komma hit och rikta anklagelser mot en menlös flicka, men knappast mot en välbeställd änka. Sluta klä dig som ett tjänstejon. Visa att du är av en annan sort än den du var. Det är det bästa försvar du kan ge dig själv och ditt barn. Medan blodet droppar från hans skadade näve känner Mikkel Cardell hur ett annat sår, äldre och djupare, sluter sig inom honom och läks. När Johan Hjelms drunkning härnäst hemsöker honom i sömnen, när han känner Ingeborgs kätting fjättra vålnaden av den arm han förlorat, när skräcken klöser sig upp i strupen och berövar honom andan, kommer flickans ansikte i denna stund och var den tröst han behöver. Och anna Stina Knapp, som en gång svor för sig själv att aldrig gråta mer, känner tårar strömma nerför hennes ansikte som är av ett annat slag än de hon känt tidigare. Kommer du åt någon gång? Cadell biter sig tankfullt i sin underläpp. Tänker du hela ätter över mig om jag kommer oannonserad? Och vad tar far din för brännvinet?